ut till Lustig. Lustig, ett bra inlägg. Skott. Robin Söder. Toivonen är där, precis som Molins. Ja, där fick man lite tryck på polackerna. Och där slarvar Bengtsson. Här kommer Malecki. Malecki med Dahlin och vi har 1-0 Polen. Ja, det känns som ingen tillfällighet att just Malecki är den som får göra målet. Har varit planens hetaste spelare i de här inledningsminuterna och verkligen imponerat. Men här åker Sverige på en jätteomställning, för det är ett underbart anfall som vi vaskar fram och som Robin Söder avslutar med lite halvknasig volley mot mål. Och så kommer en spelvändning och Rasmus Bengtsson springer bort sig och så gör han ju det där väldigt, väldigt elegant. Vi har berömt Bjärsmyr och Bengt.